Birger Jarl. Tjena, det är jag som är Birger Jarl och det är jag som har skapat de fyra frislagarna. De fyra frislagarna som Birger Jarl skapade var kyrkofrislagen som innebar att man inte fick slåss inne på kyrkan. Han skapade också hemfrislagen som innebar att man inte fick tränga sig in i någons hem ovälkommen. Och så kvinnofridslagen som innebär att man inte fick röva bort eller ta kvinnor. Sist men absolut inte minst så grundade han tingsfridslagen som innebär att man inte fick slåss inne på tinget. Men varför grundade Birger Jarl de fyra fridslagarna? Jo, Birger Jarl skapade dem fast stormännen lyssnade på varken kyrkan eller lagarna som fanns då. Mamma! År 1317 ordnade Birger Jarls barnbarn kung Birger ett kalas på Nyköpings slott för sina småbröder Erik och Valdemar. Men ingen visste att Birger hade någonting annat planerat för kvällen. Efter kalaset så bestämde sig Erik och Valdemar för att sova över. Det här är för stora rummet. Ska vi sova i samma säng? Ja, är det något fel med det? När Erik och Valdemar väl somnade så tog kung Birger dem och stoppade dem i en fängelsehåla där de väl dog av svält och törst. Fräscht va? Kom så går vi in och kollar hur det är med Birger. Gick en man på toa. Och kände lukten av en rutten människa och såg Erik och Valdemar. Erik och Valdemar är döda! Jag blev så arg på Birger så att han flydde till Norge för att slippa bli dödad.